Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom hela kapitel i olika videoklipp då, men det ska vara i samma spellista. Och kapitel 4 i boken Matematik Grundvux delkurs 4 handlar om samband och förändring. Och för 4.1 är ju det första, handlar om procent. Men innan vi går vidare med procent, jag ska bara gå igenom en liten stund den här, vad Skolverket vill att vi ska lära oss. Okay. Ur centrala innehållet står där, procent och förändringsfaktor för att uttrycka förändring samt beräkning med procent i vardagliga situationer. Så där. Funktioner och rätta linjens ekvation, hur funktioner kan användas för att undersöka förändring, förändringstakt och samband. Allting den där kommer vi att lära oss i det här kapitlet. Och det finns begrepp. Några av dem kan du redan. Men se till att du kan översätta dem i ditt språk. Om du har annat språk än i svenska. Det är jätteviktigt att du kan dem också i ditt språk. Okej. Okay. Så pausa och sen går vidare sen. Okej. Okay. Vi ska repetera procent lite. Procent handlar om per 100 heter det. Eller hundradel. Så allting som har 100 som delar är det procent. Så till exempel vi har 300 delar. Det är ju 3%. Ser du det? Därför det handlar om procent. Okej, om jag är 0,75. Det är ju 75 hundradelar. Då är det 75%. Så allting om hundradelar, då pratar vi om procent. När vi ska räkna procent så jag har ju använt den här innan. Det finns tre som vi kommer att lära oss. Det finns delen där och sen finns det hela och så finns så andelen. Antingen i andelen när vi ska räkna, vi kan inte räkna med procent. Vi ska räkna med bråktal, bråkform eller decimalform. Okay. I delkurs 3 så har vi lärt oss hur man omvandlar decimalform och bråkform. Till exempel, hur ska vi göra? Till exempel jag har 0,2. Vad är det i procentform? Så vad jag gör är 0,2 multiplicerar med 100%. Och då är det 20%, därför att det är 1, 2. Okej, okay, så 20%. Det är ett annat sätt att göra är att du har 0,2 är ju 2 tiondelar och du ska förlänga den så att det blir 100, så är det 20 hundradelar. Och då är det 20%. Annat sätt att göra det är att vi kan göra så att om vi ska räkna med bråkform så blir det 2 tiondelar eller om vi förkortar den det är en tiondel. En femtedel, förlåt. Det är inte en tiondel, en femtedel. Förkortar med 2. Nu, när vi ska räkna den här med procent nu då, om vi vill räkna andelen. Vi vill räkna andelen, då dividerar vi delen med det hela. Som du ser i triangel som du har sett i delkurs 3. Om du har inte gjort delkurs 3, då får fråga din lärare. Okay. Om vi vill räkna delen, då ska vi titta på multiplicera andelen och det hela. Så vi multiplicerar dem. Men om vi skulle räkna hela,
Okej, då dividerar vi delen och andelen. Och det är jätteviktigt att den här, hur ni förstår, men den här triangeln är inte så svårt att komma ihåg. Okej, det var den repetition av procent. Vi ska titta på procent och procentenheter. Står här, antag att en räntesats ökar från 4% till 5%. Hur stort är ökningen i procentenheter och i procent? Så ska vi titta på procentenheter. Den här procentenheten kan ni bara använda när det finns 2% där. Så ser vi att det finns 4% där, 5%. Då kan vi använda procentenheter. Det här är skillnaden mellan gamla och det nya. Då har man en procentenhet. Då måste du skriva den här. En procentenhet. Men om vi vill veta hur många procent är den, så säger vi att kom ni ihåg förra gången att vi tar skillnaden. Hur många procent? Då har vi skillnaden. Dividera med det gamla värde. Och sen multiplicerar vi med 100%. Så om vi tar skillnaden som vi har sett, det är ju n. Dividera med det gamla värde är ju 4. Multiplicera med 100%. Då är det 25. 100 dividerat med 4 är ju 25. Och promille, mille betyder tusendel. Så promille betyder tusendelar. Okej, så vi har delat i tusen istället. Så procent, kom du ihåg, är det 100 delar. Men promille är ju tusendelar. Okay. Så till exempel jag har en promille, det betyder 1,1 genom tusen. Därför den här betyder tusendel. Då har vi 0,001. Okay. Så om jag har 50 promille, det är ju 50 genom tusen. Då har jag 1, 2, 3, så 0,001. 05. Okej. Okay. Så om jag vill omvandla den här en promille till procent, så jag ska multiplicera 0,001 med 100%. Så får jag 1,2, så jag 0,1%. Och den här så multiplicerar jag 0,05, multiplicerar med 100%. Är lika med 0, nej. Det blir 5%. 1, 2, det blir 5%. Så 50 promille är samma sak som 5%. 1 promille är samma sak som 0,1%. Så träna på hur man omvandlar dessa. Det finns säkert många exempel i din bok. Okay? Vi går vidare. Just det, innan jag gör det. Dessa exakt samma. Vi använder den här triangeln. Vi har ju delen. Vi har ju hela. Och vi har ju andelen. I blockform. Eller decimal form. Då får du välja vad du använder. Men då är det den här andelen är ju promille. Kom ihåg att promille är tusendelar, men exakt samma att räkna. Okej, okay. Vi tittar här. Nästa. Mer än 100%. När Felicia föddes var hon 49 cm lång. Nu är Felicia 117 cm lång.
Felicia är mer än dubbelt så lång som när hon föddes. Det innebär att längden har ökat med mer än 100%. Men med hur många procent har längden ökat? Så kom ni ihåg att om vi pratar om förändringen, då pratar vi om skillnaden mellan det gamla och det nya, dividera med det gamla värde, hela tiden så. Så om vi tittar på skillnaden 117 subtraherar med 49, då har vi 8 där, det här är ju 17, så har vi 8, och där är ju 10, och det är 6. Så är det 68, och det gamla är ju, jag ska skriva här, 117 subtraherar med 49, dividera med 49. Okay, 49 där. Det gamla värdet är ju 49 när hon föddes. Så om ni kan använda miniräknare där så har vi 68 dividerat med 49. Då tar vi 1,39. 1,39. Om vi multiplicerar den med 100% som vi brukar göra, då blir det 139%. Så hon har ökat i 139% i längden. Några exempel nu då. Arbetslösheten i en kommun ökade från 5195 personer till 5347 personer. Med hur många procent ökade arbetslösheten avrunda till hela procent? Så vi ska titta. Så om vi ska ökningen då, är det ökningen? Ökningen. Som jag har sagt innan, det är ju skillnaden. Dividera med det gamla värdet. Det vill säga 5347 subtraherar med 5195. Dividera med det gamla värdet. 5195. Okej, okay, så om vi ska titta på den så tar vi 5000. Så om vi tar 5347 så tar det med 5195. Så får vi 152. Och sen dividerar vi det med 5195, det gammalt värde. Så har vi dividerat med 5195. Så har vi 0,029. Så om vi multiplicerar det med 100, då är det 2,9%. Om vi skulle omvandla den till hela procent så är det 3%. Okej, vi tittar några exempel till. Här är det. Hur mycket minskade arbetslösheten uttryck i procentenheter och sen procent ser vi att det är gammalt värde, det nya värde. Så procentenheter vi har 8,2%, subtraherar med 7,7%. Det är det 0,5 procentenheter. Så den har minskat med 0,5 procentenheter, men hur många procent är det? Är ju minskningen är lika med skillnaden. Dividera med det gamla värdet. Så skillnaden har vi tagit redan. Det är 0,5. Dividera med gammalt värde är 8,2. Så om vi dividerar den 0,5. Dividera med 8,2. Så ser vi att den har 0,
0,61. Multiplicerar vi det med 100% så är det 6,1%, eller i heltal då är det 6%. Så den har minskat med 6%. Mer exempel. Okej, i ett lager finns 7500 apelsiner. Av dessa är 50 apelsiner ruttna. Hur stor andel motsvarar det? Avrunda till tiondels promille. Så vi ska titta på promille denna gången. Så har vi det andelen är lika med delen dividerar med det hela. Så vår del är ju 50. Hela är 7500. Så 50 dividerar med 7500. Då är det 0,0067. Så avrunda i tiondels heter den. Så om vi multiplicerar den här med 1000 promille så har vi 1, 2, 3, så 6,7 promille. Därför att vi har tiondels. Okej, nästa exempel. En vicent hona som lever i det fria väger cirka 420 kilogram medan hanen väger cirka 630 kilogram. Hur många procent mer väger hanen än honan? Vi ska jämföra dem. Så om vi ska jämför, då ska vi ha skillnaden här uppe. Kom ihåg det. Och sen dividera med den vi jämför med. Okay. Så om vi skulle läsa en gång till så ska vi veta hur många procent mer väger hanen än honan. Vi ska jämföra hanen med honan. Så honan här nere är 420. Och skillnaden är ju 630, så det här med 420. Okay. Så 630, och det är ju 0, 1, 210, dividerar med 420. Och det är ju 50%. 0,5 eller 50%. Om du tror inte på mig så tittar vi 21 dividerar med 42. Det är 0,5. Multiplicera med 100% så får vi 50%. Och den andra är ju hur mycket vi använder. Du ser inte just det. Förlåt mig. Du ser inte mina svar. Och den i bino då, om vi skulle titta på den och ser då att det här är hur många procent mindre väger honan en hane. Så istället här är det hane som vi ska skriva 630. Och det här är 210. Och du ser att det är en tredjedel. 21 dividerar med 63. Det är ju en tredjedel. 0,33. Multiplicerar vi med den 100% så har vi 33%. Så om vi jämför hur många mer väger hanen med honan, det är 50%. Men det väger bara mindre än hanen. Ser du att du får olika svar. Det beror på att det den som finns här i nämnaren. Så det är jätteviktigt att den vi jämför med som vi ska sätta in där i nämnaren. Vi fortsätter. Här är det. Och den måste vi ha. Okej. Måste vi ha lite. Du måste se. En sommar fanns annons. Ettan där. Reja på alla baddräkter. 30%. I slutet av sommaren fanns annons. Två. Ser du så här? Endast idag.
halva reapriset på badkläder i samma tidning. Med hur många procent har priset på baddräkterna sammanlagt sänkts jämfört med det ursprungliga priset? Så om vi tänker att det kostar 100 kronor då från början. Det sänks med 30%, så är det 30. Varför multiplicerar jag det nu? Därför att räkna delen. Jag ska sätta på min triangel igen. Så det här är delen. Och här är det hela. Och sen har vi andelen här. I brockform eller i decimalform. Så för att kunna få delen, vi multiplicerar andelen med det hela. Så den här, nu har jag skrivit här, det är ju delen. Okej? Okay. Så är det, om vi tar där, så har vi 30 kronor mindre. Det är ju delen. Så har jag 100, så drar jag med 70. Så har jag, med 30 menar jag, har räknat redan i huvudet. 30, så priset på den är ju 70 kronor. Men efter det så har de gjort nytt då. Så har vi 50% av det halva priset, så har vi reapriset. Så 70 kronor från början multiplicerar med 50%. 500 delar. Eller 50 delar, eller en halv om ni vill. Det är 50%, vi tar en halv istället. Så har vi 35 kronor. Så har vi 70, subtraherar med 35. Det är ju 35 kronor. Så, om vi tittar på hur många sammanlagt då, vi ska titta på minskningen är lika med skillnaden dividerat med det gamla värdet eller gamla priset. Så skillnaden är ju från 100 blev det bara 35 dividerat med 100. Så får vi 65 dividerat med 100, då är det 65% sammanlagt. Så när du är klart med den här genomgången så tittar du på 4.1% sidan 168 till 175, uppgifterna 1 till 33. Och lycka till!